Blir du matt av Adobe Connect? Ta det lugnt och följ med på en resa genom våra fem bästa Adobe Connect-tips. Nu kör vi! Viktigast av allt, alla som är med i ett Adobe Connect-möte måste ha USB-headset. Om du bara ska vara med på något enstaka möte så kan du låna ett headset på biblioteket. Vill du köpa ett så gör du det via IT-service. Det är viktigt att du har en bra internetuppkoppling. Mobilt bredband räcker vanligtvis inte till. På inloggningssidan till varje Connect-möte finns en liten länk med texten Help. Du kan klicka på den för att mäta din internethastighet. Samtidigt så kontrolleras ifall du har de tilläggsprogram som behövs i datorn. Och saknas de så får du möjlighet att ladda hem dem. In i mötet måste du ta dig tid att köra Audio Setup Wizard. Det tar bara någon minut. Gör det inför varje viktigt möte. Och varje gång du har ändrat något på datorn, till exempel kopplat in eller ur din mikrofon. Krångla inte till det för mycket i mötet. Se till att du är förberedd och har plockat fram just det du vill visa. Är du ovan så kan du alltid ha med dig en kollega. Allt blir lättare tillsammans. Kom ihåg att det finns online-support dagligen på Café Connect. Gå till meetings.sunet.se och så klicka på länken Support så kommer du rätt. Dit kan du också skicka studenter som har problem att få till sina inställningar. Hej då! Men nu ska vi flyga vidare till ett möte i Luleå. Så hej då! Lycka till!